Today I'm going to be learning about Sweden by watching this video. It's called What is the best and worst thing about living in Sweden? So I guess this is going to be interviewing Swedish people, and yeah, I'm really interested to know what people answer to that question. You can tell me in the comments what you think. What's the best thing about living in Sweden? What's the worst thing in your opinion? Let's watch this and we can see some of the answers. Oj, Det var en svår fråga. den är svår. Ja. Vad tycker du då, som inte har bott här så länge? Oof, it's hard to say. We're from Iceland, so it's not the cold that's the worst thing. We're used to that. Today we're gonna ask people here in the streets of Stockholm what the pros and cons are with living here in Sweden. This whole conversation will be held in Swedish, just so I can get the most out of the conversation. So, let's get right into it. The pros and cons of living in Sweden. There are many of both, let me tell you that. Instead of me just rambling about this topic, I thought it would be a better idea to hear what the public had to say. Make sure you watch all the way to the end for a bonus question that asks some of the people involved. And if you've been to Sweden before or maybe even live here, make sure to leave a comment and tell me what you think is the best and worst thing about visiting or living in this country is. I'm really curious to hear your thoughts. Ja, men så vi frågar stockholmare här och vi frågar vad det bästa och det sämsta är med att bo i Sverige. Oj, jag skulle säga att det bästa är att det finns så mycket av så mycket olika saker. Alltså, vad tänker du då? Det börjar med olika årstider, kan vara trevligt för olika. Du har landet, du har city, du har skärgård, du har bergen och du har Norrland och allt där uppe. Det skulle jag säga är det bästa. Oj, gud. Ja, men allt är bra. Det Allt finns är mycket, bra. ja. Du är Men nöjd? mycket valmöjligheter och så, ja. Jag är nöjd. Vi är inte stockholmare då, Ni är vi inte stockholmare. göteborgare. Men det är okej också. Jag tänker att om man pratar om Sverige liksom rent generellt. Vad tycker du då, som inte har bott här så länge? Men alltså det bästa är ju Maten säger jag. Maten. aldrig i livet. Mm. Nej, inte maten. Där har vi mycket bättre mat. Men det bästa, inte vädret, inte maten. Det är typ rutinen man har. Rutinen. Ja. Vad tänker du då, så här, daglig basis liksom? Ja, Så. man vet att man går, man gör det här, så kommer man hem, så ska man göra det här. Alltså, jag som kommer från ett annat land, Vart är du ifrån? Libanon. Libanon. Okay. Det finns el. Det finns inte el. Där är det, man får köpa el. Men det är ju samma med vatten typ, det är inte självklart att det Ja, finns. nej, liksom. nej. Oj. Yeah, that's interesting to see somebody's opinion coming from a place like Lebanon, that having routine is maybe something that people from Western countries take for granted, just being able to do the same thing every day. Countries like Lebanon, where they have issues like no electricity and things like that, it can be a bit, yeah, life can just be a bit harder and a bit harder to plan and so on. Also something like there was the first person mentioned, just having seasons. I think also people in Europe and Western countries take that for granted as well. I live in Malaysia. There's no seasons here. It's 32 degrees Celsius every day of the year. There's no autumn, no winter, no spring. It's just hot all year. So I really miss the seasons. Is that something you like about living in Sweden? Det var en svår fråga. Den är svår. Ja, men det är ett demokratiskt land. Jag köper det. Det är väl en bra början. Absolut, absolut. Och sen så tycker jag landet är otroligt vackert. Alltså det finns, i norr har du fjällen och i söder så har du liksom Skåne och allt vad det är liksom. Har du någon favoritstad här i Sverige? Ja, men Stockholm. Stockholm. Det är absolut. Yeah, tell me your favourite city in Sweden. Do people from Stockholm usually say Stockholm, or is Stockholm like everybody's favourite city? And that's one thing I like about Sweden that I've learned is Sweden is so diverse with regards to its landscapes, its cities, its nature from all parts of the country. I think it's very interesting. Ja, men det bästa är väl kultur och vädret, klimatet. Passar mig bra. Ja, det är 50-50 kan man väl säga. Det är fina somrar kan det vara och det kan vara fina vintrar, så att det är 50-50 där, och människorna är väl 50-50 också kan man väl säga. Du känner att det är lite mittemellan på att det kan vara bra och dåligt på båda delarna? Så är det, ja.
det är ju ett välfärdsland. Det får man fortfarande vara tacksam för. We're only visiting for the weekend. I really like. Oof, it's hard to say. We're from Iceland, so it's not the cold that's the worst thing. We're used to that. Yeah. I got you. So what have you found like the best thing about Sweden so far? The pastries, I would say, are very nice. Very nice pastries. But it's a beautiful city and very open, and we like its relationship with the water, which is very cool, and the hair is good, the light is beautiful. But yeah, no, it's fantastic, and the old city is beautiful. Yeah, now so much good things to say. So yeah, but it's okay. If you're enjoying the video so far, please do me a favor and like the video. It really helps me to grow the channel and reach more new people. Thank you, it truly means a lot. Är det någonting du tycker är lite sämre eller någonting som vi skulle kunna göra bättre här i Sverige? Ja, den är ju också svår. Nej, det finns nog utmaningar precis som i alla länder. Så jag kan nog inte peka på något speciellt. Ja, jag måste säga skattetrycket. Skattetrycket, okej, tack. Man får säga att vi inom politiken har haft skit bakom spakarna som man sa när jag var liten en längre tid. Så att det är rätt mycket klantigheter man upplever som elproblematiken och fria så kallade friskolorna, som både professionen och forskningen säger är dåligt. Det är en förlust för Sverige. En viss klantighet kan ju störa. Du kunde sköta det bättre, det är väl vad jag tycker. Men jag är tacksam för välfärden och freden. What does he mean by clumsiness? Is there a specific example of that? And also, he also mentioned an electricity problem. What is that as well? Do you agree with these negatives so far? Is that the same in your opinion? The worst thing, I'm not sure. I don't know. We kind of miss. We live in Copenhagen, so we kind of miss like the bike culture. The bike culture. I would love it. Yeah, if there were more of that here. Ja, lite kallt på vintern. Lite kallt på vintern. Idag säger jag vädret. Kylan. Kylan, ja. Jag skulle säga det sociala livet. Den finns inte så mycket. Att folk är inåt och bor i sin egna bubbla. Ja, It's me, myself and I. Ja, men som i Libanon är det väl mer att alla hänger med alla liksom, och hela släkten är samlad typ varje dag. Här är det ingen liksom. Man måste ringa. Inte Får jag komma? Ja. Ja, men det är annorlunda. Om ni fick bo vart ni ville i världen, vart hade ni bott då någonstans? Nej, jag hade bott kvar. Jag hade bott kvar? Ja. Ja, jag hade också bott kvar, men ändrat lite. Okej. Men det skulle väl vara en trist, liksom riktigt kall och svinig november eller februari dag, men inte idag tycker jag inte. Idag är det trevligt. Ja, absolut. Ja. Services. The service. When you are in restaurant. It's bad service. Very bad. Very bad. Oh yes. Very pushy. Not Pushy. kind. Very pushy, not kind, yeah. And where are you from? We are French. French. So And if you would choose between Sweden or France, where would you live? she wants to live in Sweden. And she wants to live in France. No, yeah, she's looking for a place to live in Sweden, but not in Stockholm. No. In the south of Sweden, near Loftamar, Västervik. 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 she loves it there. It's more wild and yeah. It's a good... Yeah, that's interesting as well. Yeah, I didn't know. Do you think that's true about the service in restaurants? Do you think it could be better in Sweden? Is there a tipping culture? Do you have to tip in restaurants in Sweden? There's a lot of interesting people here in Sweden. You don't realize that because no one here socializes, you know. People don't speak to each other here, so you will never know like who's a foreigner and who's Swede, you know. So that's kind of interesting. Om du fick välja vilket land du ville om du kunde flytta utomlands, vart hade du bott då någonstans? Oj, Italien. Italien? Ja. Varför Italien? Maten, sol, shopping, fina städer, byggnader, mycket vatten. Jag skulle nog bo i Frankrike då. Jag gillar Frankrike. Jag hade nog gärna bott här i Sverige. Du har bott kvar här? Ja, Har du bott här i Stockholm hela ditt liv? ja, Du har gjort det här? i princip några kortare resor. Men ja, det är i stort sett. Jag har bott här faktiskt i 85 år. 85 år? Ja, 85 år. Det är en stund. Det är rätt bra. Det är inte dåligt. Really, in 85 years, it must have changed so much. It would be interesting to hear more from him and learn more about his life and what changes he's seen in Sweden.
Sverige? Får jag inte välja Sverige? Du får välja Sverige, absolut. Sverige. Du väljer Sverige. Ja. Får tacka så mycket. If you enjoyed the video, please leave a like and I'll consider to make a part 2. And I think that's cool, man. I'd love to see another part of that and see Swedish people's opinions on other things as well. That was pretty cool. So yeah, tell me what you think about that. Do you agree with the good things, the bad things there? If you could live in another country, where would you live and why? Tell me that. Thanks.